Ja, hejsan, detta är Lesebos Elvis. Nu är det så här att Claes-Göran, han har sångmässigt besvarat sången som Stikkan Andersson skrev. Ja, jag ska väl inte hålla er på halster, utan ni ska få höra hur det lät. Mycket nöje. Jag är kär i dig ännu, Anna-Lisa. Jag har kvar mina känslor för dig. Hoppas du går i fäbon och väntar, för jag har kvar mina känslor för dig. Det var länge sedan du fick brev, Anna-Lisa. Länge sedan du fick brev ifrån mig. När jag emigrerade till Amerika, så hade du fått följa med och komma efter till mig. Det är hela 15 år sedan jag senast skrev. Jag förstår att du väntar på brev. I Amerika så satte jag igång och starta en fabrik för att göra pastej. Men till det så fordrades det pengar, Anna-Lisa, och det lånade jag utav dig. Du tvekade lite, men du tyckte natten var djup, och det där jag sa om kärlek tog slut. Jag är kär i dig ännu, Anna-Lisa. Jag har kvar mina känslor för dig. Hoppas du går i fäbod och väntar, för jag har kvar mina känslor för dig. När jag åkte så tog jag dina möbler och kläder. Det var bra, tyckte du. För då kunde jag ju börja möblera, och jag slapp besvär som du sa. Jag ska då lämna tillbaka din madrass, för där fanns både din bankbok och pass. Om du hör ryxten på bygden, Anna-Lisa, att jag skulle varit synlig i stan, så ska du inte tro på det. För det är rykten som är så sanna som var. Om du skickat brev till mig, så måste det i Amerika kommit tillbaka till dig. Jag är kär i dig ännu, Anna-Lisa. Jag har kvar mina känslor för dig. Hoppas du går i fäbod och väntar, för jag har kvar mina känslor för dig. Jag är kär i dig ännu, Anna-Lisa. Jag har kvar mina känslor för dig. Hoppas du går i fäbod och väntar. Jag har kvar mina känslor för Ja, hejsan, detta är Lesebos Elvis. Nu är det så här att Claes-Göran, han har sångmässigt besvarat sången som Stikkan Andersson skrev. Ja, jag ska väl inte hålla er på halster, utan
Ni ska få höra hur det lät. Mycket nöje. Jag är kär i dig ännu, Anna-Lisa. Jag har kvar mina känslor för dig. Hoppas du går i fäbon och väntar, för jag har kvar mina känslor för dig. Det var länge sedan du fick brev, Anna-Lisa. Länge sedan du fick brev ifrån mig. När jag emigrerade till Amerika, så hade du fått följa med och komma efter till mig. Det är hela 15 år sedan jag senast skrev. Jag förstår att du väntar på brev. I Amerika så satte jag igång och starta en fabrik för att göra pastej. Men till det så fordrades det pengar, Anna-Lisa, och det lånade jag utav dig. Du tvekade lite, men du tyckte natten var djup, och det där jag sa om kärlek och strut. Jag är kär i dig ännu, Anna-Lisa. Jag har kvar mina känslor för dig. Hoppas du går i fäbon och väntar, för jag har kvar mina känslor för dig. När jag åkte så tog jag dina möbler och kläder. Det var bra, tyckte du. För då kunde jag ju börja möblera, och jag slapp besvär som du sa. Jag ska dock lämna tillbaka din madrass, för där fanns både din bankbok och pass. Om du hör rykten på bygden, Anna-Lisa, att jag skulle varit synlig i stan, så ska du inte tro på det. För det är rykten som är så sanna som barn. Om du skickat brev till mig, så måste det i Amerika kommit tillbaka till dig. Jag är kär i dig ännu, Anna-Lisa. Jag har kvar mina känslor för dig. Hoppas du går i fäbon och väntar, för jag har kvar mina känslor för dig. Jag är kär i dig ännu, Anna-Lisa. Jag har kvar mina känslor för dig. Hoppas du går i fäbon och väntar, jag har fått mina känslor.